Du, vet du vad? Jag har berättat för mamma och pappa. Och de har bjudit dig på middag. Du, vet du vad? Mamma och pappa. Och de har bjudit dig på middag. Och de har bjudit dig på middag. Och de har bjudit dig på middag för mamma och pappa. Hör du? Du vet väl hur man uppför sig på en iransk middag? Va? Va? Är han bjuden på middag? Karistamon. Har du sett några rosor? Du vet väl hur du ska klä dig? Kan vi inte dra härifrån nu? Jag menar, det är inte gott det här. Men ser det ut som om jag är klar, eller? Va? Nej, jag vet inte. Brudarna där bak kanske vill beställa. Va? Du, dina jävla brudar. Du, varför du gjorde bort det igår, va? Du, det kunde ha hänt vem som helst. Det vet du. Visst, det kan hända vem som helst. Men varför händer det aldrig mig? Varför händer det aldrig Daniel? Okej, berätta för Daniel nu istället hur du gjorde bort dig. Mm. Jo, det var så att vi var ute igår kväll. Gör den här jävla bohemen. Vi sitter på ett riktigt sunkhak och pimplar bärs. Och jag får syn på henne. En brud med världens vackraste ben. Lika vackra som hästben. Och den här sarkastiska jäveln säger: no fucking way. Jag börjar gå mot henne och det enda jag tänker på är hennes vackra hästben. Vi snackar om världens finaste ben. Grymmaste äset. Min enda rädsla var att hon skulle vända sig om och se ut som Bin Laden. Och hon vänder sig om. Hon var fan i mig det sötaste jag någonsin sett. Jag bara frös till. Jag fick inte ut ett enda ord. Säg något! Säg något! Du ser ut som en häst. Är vad jag säger till henne. Hon börjar förstås grina och rusa därifrån. Jag stod kvar där som ett jävla mongo. Vad fan är det med dig? Brukar fan garva mest av allihop när jag är bort. Vad fan är det? Berätta nu. Jag blir bjuden på middag hos Mario. Fan, jag är skitnervös för det här. Jag har ingen aning om hennes föräldrar kommer ta med att hon dejtar en svensk. Det kan bli jordens kaos där hemma. Oh, vänta, vänta. Du menar Mariam? Mariam? Den här persiska bruden. Du har alltså blivit tillsammans med en irani. Vad menar du med irani? Men du vet, persiska, det kan faktiskt låta lite feminin. När vissa personer pratar och uttalar vissa ord. Som... Chetori, Hobi, Aladi. Vänta. Jag glömde ju bort hur vackert spanska låter. La calabaro de la veja se patajo salmonella. Hallå! Kan vi försöka koncentrera oss på mitt problem några sekunder? Men ni kanske inte har fattat det, men jag behöver faktiskt hjälp här. Nej, titta inte på mig. Det är han som är tjejexperten. Yeah, whatever. Ta det lugnt, Anna. Jag är born and raised Iranian. Förstår du? Såklart jag hjälper dig. Okej. Vi börjar med hälsningar, va? Vad säger du om det? Okej. مریم جون، عزیزم در رو باز میکنی؟ آه، کلیپ اینده دوم، دو فرستور رو، یا؟ یا اوکی، دو، یا مسته آفسلوتا، اوکی؟ هی دو کم ایهوگ نو دانه،
Inga kramar eller kyssar framför föräldrarna. That's a no-go. I Iran är det en dödssynd att gå in med skorna. Ta av dig skorna och lägg upp dem på hatthyllan. Get it? Hej. Hej. Daniel. Mm. Ja, ni får ursäkta det där med skorna. Nej, nej, ingen fara. Varsågod. Maten är strax färdigdukat. Daniel, vill du ha lite te? Nej, det är bra. Ah, okej. Okay. Middag? Nej, tack. Maria, har du lust att komma i köket och hjälpa mig? Ja. Varsågod och sitt. Tack så mycket. Respekt, Anne. Respekt är nyckelordet hos alla iranier. För att respektera familjefadern så måste du ställa dig upp så fort han sätter sig. Så är det bara. Sätt in i ett. Varsågod. Mariam! Maten är klar. Varsågoda. Jaha. Stolen är bekvämare i köket. Kom. Tack. Jag tänkte att du ska sätta dig här. Tack. یکی به این بگی بشینه دیگه امروز اعصاب ما را خورد کرد. شاه ها غذا آماده است. دانیل در مین برور شاه ها. هی دانیل. Daniel, ta för dig. Varsågod. Tack så mycket. Mm. Vad är tåg med det? Jag tror han menar, vad är tånd med det? Nu äter vi. Svenska, tack. Man är nåsna. Håller du på med? Jag tror inte jag får... Vadå, tror vi talibaner eller? Jaha, det räcker. Ja. Nu äter vi. Ja, jag har hört att man
att man slår sin fest med Iran. Och ja, jag vill bara säga att jag respekterar verkligen era kultur och sådär, men nej. Jag tror aldrig jag kommer behöva det med Maria. Maria, blomma ner dig! Jag förstår mig inte på dig. Du har förlämpat mig och min familj som första sekunden du satte din fot in i den här lägenheten. Vad tror de om oss Iran egentligen? Hur primitiva tror du att vi är? Snälla, det var ju hon som sa. Jag vill inte höra på vad du säger. Ut härifrån! Ut härifrån! Allt ett stort jävla skämt för dig, eller? Vad menar du? Marianne kastar ut mig. Hon vill aldrig se mig igen tack vare dig och dina jävla skämt. Projektet. Jag kom hit av en enda anledning. Och det är för att säga att redan varken se eller hör mig från dig. Så vet jag att jag har haft en polare som heter honom. Rackan har 280 hästar. Fyrhjulsdrift, dubbla turbo. 0-100 på 4,8 sekunder. Ja, det låter bra det där, men jag vill ju ha en stereo som gör brudarna kåta. Okej. Vet vad jag gör för det? Jag slänger in den bästa ljudanläggningen vi har i priset. Se som det. Du, då kommer jag slå om 2 sekunder. Alltså. Nej, men... Tack, jag visste att du skulle förstå. Fan, vad är du på med? Följ med ut, annars kör jag en stor jävla scen här. Men vad fan? Jag ska ju på Big Brother audition om en kvart. Jag vill inte ha någonting med det jag gör. Har inte du förstått det än? Säg inte att du fortfarande är sur över det där med Maria. Jag ville bara att vi skulle... Men vad vill du? Här inne har jag bland annat 7 stycken persiska brudar. Och en av dem har världens, alltså de menar världens vackraste ben. Vi snackar om hästben. Du har tydligen inte fattat ett skit vad jag har sagt till dig. Det spelar ingen roll om du tar hit Persiens alla vackraste, eller vad fan världen för den delen. Mariam var det vackraste i mitt liv tills du sabbar det. Och det har att göra med om hon har vackra ögon, vackert hår, vad fan det nu är du tänker på. Ska jag berätta vad jag älskar med henne? Ska jag göra det? Hennes helhet, kan du förstå en sån sak? Hennes helhet. Vad fan. Säg det till någon som bryr sig. Mm.
tänkte att du kanske kunde komma som ett öl på middag som mina föräldrar nu. Jag vete fan alltså. Mina föräldrar måste ju hata mig efter det jag gjorde sist. Fan Daniel, jag gillar dig. Det blev så fint. Kom nu, det är klart. Berätta för Daniel hur du gjorde bort dig igår. Jo, det var så att vi var ute igår kväll. Jag och den här jävla bohemen. Varsågod. Okej, berätta för Daniel hur du gjorde bort dig igår. Jo, det var så att vi var ute igår kväll. Nej! Varsågod. Titta på mig, alltså det där är tjejexpert. Ja, yeah, whatever. Ta det lugnt, Andrew. Såklart jag hjälper. Nej, vad fan. Varsågod. Fan, är det fel på dig? Jag brukar ju fan garva mest av en lorna jag gör. Fan är det? Berätta nu. Jag blev bjuden på middag hemma hos Maria. Man, jag är skitnervös för den här skiten. Det kan bli skit. Varsågod. La calabara de la veja ser patajo salmonella. Hallå, hallå, snälla. .com Varsågod. La calabara de la veja ser patajo salmonella. Hallå, hallå. .com Vi kanske inte riktigt har fattat det här än, men vi kan försöka hålla oss. Varsågod börja. Tror du vi är talibaner eller? Tja! Räcken! Jävlar! Varsågod. Och varsågod.